när de lämnade in kött till restaurangen under kriget. Så ville de se om de köpte hare eller kanin. Och ville de se huvudet på dem så de visste att det inte var några katter eller någonting som de skickade med. Och här ser vi att det är ett päron. Vilken idiotisk historia att berätta.